Grisen. Man bara, ge nu redan. Ge nu redan. Är det något hålfärdigt på påsen eller? Är det hålfärdigt på påsen? Ja. Eller måste jag öppna knuten? Sakran. Nu ska du nu vara Hitler. Det var nog en hård knut det här, Matti. Jag kan dra. Får jag alla hål på påsen? Ja. Den där knuten får inte jag upp med en hand. Oj. Oj. Nu går vi och tar ur. Oj, det är Ellis. Nom. Alltså han är så rolig då, han är så, jag vet jag inte får göra det här med, I can't help myself. Sakran, sarring.